Hazır ol. Hazır ol. Hazır ol. Hazır ol. Hazır ol. Hazır ol. Hej allihopa, alla eritreaner som bor runt i världen. Vi önskar er allt gott och att ni hoppas ni mår bra. Jo, Artist för Eritrea har anordnat ett stort kulturellt fest i USA, i Washington DC. Och det är den 2 och 3 december 2023. Och syftet med festen är att öppna en modern studiestatement i Eritrea. Och allt intäkter för den här festen kommer gå in för det. Och ni som vill delta på den här dagarna så är ni gärna registrera i Artist för Eritrea webbsidan som ni kommer se här. Och kan man inte komma och delta på den här festen så är vi jätteglada att ni bidrar med er hjälp. Och utan er stöd så kommer man inte lyckas. Så hoppas att ni bidrar med någonting. Så det kommer bli härligt. Glöm inte den 2 och 3 Washington DC, USA. Så 2023. Kom dit och var med här och bidra till en god syfte. Mitt namn är Harry Kidane från Sweden, Sverige. Hej då! Hazır ol. Hazır ol.